Förgiftas haven om européer fortsätter att använda sugrör? Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällskommentator. Våren 2019 röstade en majoritet av Europaparlamentet för ett förbud mot engångsplaster för att förhindra förorening av hav och ekosystem. EUs medlemsländer har nu 2 år på sig att ställa om till de nya kraven och fasa ut bland annat sugrör, plastbestick och picknickplastglas. Frågan har presenterats som ett enkelt val mellan dekadent krimskrams och jordens undergång. Men ger ett plastförbud verkligen önskad effekt? Om du uppskattar mina filmer hjälper du mig att fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningssätten här ute till vänster. Utan ert fortsatta stöd kommer denna svenska libertarianska kanal inte att vara möjlig. Glöm inte heller att prenumerera här nedanför om du inte redan har gjort det och klicka även på klockikonen för att ha chans att få en äkta YouTube-notifikation när jag släpper nytt videomaterial, vilket jag gör med matematisk precision varenda lördag morgon klockan 08:00 svensk tid. Idag talar jag om plast, politiker och poserande. Häng med! Ordet plast kommer från grekiskans plastikos och betyder ungefär formbar. Plast är ett samlingsnamn på en stor mängd olika polymerbaserade syntetiska och halvsyntetiska föreningar som genom olika kemiska och industriella processer ger materialet en närmast obegränsad formbarhet. Plast i dess moderna tappning brukar sägas ha lanserats på den brittiska världsutställningen 1862, men det var inte förrän under 1950-talet som plast genom skalekonomisk massproduktion slog igenom på bred front och började ersätta många äldre materialtyper. Plasten betraktades med fog som ett nära nog gudabenådat material med kapaciteten att bli till praktiskt taget vad som helst. Från isolerande ultralätt frigolit, mjuka skumgummimadrasser, hårdplast robust nog att kunna utgöra skrov för båtar och flygplan till precisionsslipade och mjukt följsamma kontaktlinser. Plasten kunde färgas, formas och anpassas på ett sätt som skänkte mänskligheten helt nya produkter, en ny estetik. Och under 1950-talet användes under en period begreppet plaståldern som ett positivt framtidsoptimistiskt begrepp. I paritet med att plasten började genomsyra hela vårt samhälle som ett billigt, praktiskt och massproducerat material föll dess sociala status. Trots att alla som någon gång har kampat med utrustning från 1950 eller 1960-talet och vet hur slitsamt det är att släppa med sig tunga textiler med läderremmar, metallbeslag och rep jämfört med de ultralätta och superkompakta tält- och vandringsredskap som vi idag åtnjuter, så har begreppet plastigt idag blivit negativt och indikerar låg kvalitet och låg status. Plastens exceptionella hållbarhet skulle också visa sig ställa nya krav på hantering och återvinning. Processer som inte var bekanta för en civilisation som tills helt nyligen uteslutande hade nyttjat organiska material som hastigt föll sönder av sig själva om man inte skötte om dem ordentligt. Där plastens exceptionella tålighet låtit oss nyttja den i formen av plastfilm, förpackningsplast och vakuumförslutande bakteriesäkra barriärer har den besparat exempelvis matindustrin ett enormt slöseri genom att förlänga hållbarheten på mat och andra produkter med begränsad hållbarhet. Däremot så bryts de flesta typer av plast inte ner organiskt, utan finns i olika former kvar i naturen i många decennier om den inte omhändertas på rätt sätt. Och det är här skon klämmer. För ytterst hamnar all plast som inte tas om hand i haven. I södra Stilla havet finns ett antal områden som i folkmun nu kallas för plastöarna. Plastsopor når havet via havsanslutna floder varefter de stora havsströmmarna för dem till specifika områden där plasten ackumuleras. Höga plastkoncentrationer i havet påverkar djurlivet, ekosystemet och plasten hamnar ytterst i form av mikropartiklar i människors mat med eventuellt negativa hälsokonsekvenser som resultat. Detta är dåligt
och värt att ta på allvar. Men det är ingen anledning att sluta använda plast. Att förbjuda plast för att det hamnar i naturen om man inte tar hand om det är lika imbecilt som att sluta äta för att det som konsekvens hamnar fekalmateria i byxorna om man inte går på toaletten. Nej, vi har förbjudit mat, det hamnar ju bajs överallt annars. Det hela är en fråga om skötsel. Tar man ansvar för resurshanteringen hamnar oönskade produkter inte på fel ställen. Vill man komma till rätta med plasten i havet är det rimligare att reglera hanteringen av plast än att förbjuda plast. Ta Sverige som exempel. I Sverige hamnar i stort sett ingen plast alls i naturen. Ungefär 42% av all plast i Sverige återvinns till nya plaster. Resten blir till värme eller el genom förbränningskraftverk. I EU som helhet återvinns över 30% av all plast. Majoriteten av resterande plast blir också till värme. Av den plast som faktiskt hamnar i havet kommer över 80% från ett 20-tal länder som alla ligger i Asien. Faktum är att Kina, Indonesien, Filippinerna, Thailand och Vietnam ensamma släpper ut mer plast i haven än hela den övriga världen gör sammantaget. Att svenskar inte längre får sugrör i sin gin tonic kommer inte att göra en mätbar skillnad på plasthalterna i havet. Vill man på allvar påverka plastutsläppen i haven så bör man kraftfullt verka för bättre avfallshantering i Asien istället. Men, säger nu den klimatpräktige. Det är viktigt att Sverige går före. Men att gå före med arslet först är en dålig idé. För sekundärkostnaderna av plastförbudet är svåröverblickbara och i många avseenden direkt skadliga för miljön. Många av de ersättningsprodukter som nu tas fram för att ersätta plastbestick och sugrör produceras av olika typer av organiska material. Ofta stärkelse, papper eller trä. Dessa råvaror kräver mycket bevattning för att odlas, de väger mer och måste transporteras längre sträckor, vilket ökar koldioxidutsläppen associerade med deras produktion och distribution. Energikostnaden för produktionen av en enda textilpåse innebär att den måste återanvändas över 20 000 gånger för att bli klimatmässigt lönsam jämfört med en traditionell plastpåse. Utöver detta är de nya ersättningsprodukterna ofta av lägre kvalitet, vilket gör att enhetsförbrukningen ökar. Träbestick bryts lätt av. Papper och textilpåsar kan inte återanvändas som soppåsar, vilket gör att en helt ny konsumtionskategori av dedikerade soppåsar på många håll nu har uppstått, utöver det redan existerande behovet av bärkassar. Sugrör av papper är för ändamålet helt otjänliga. I torrt tillstånd bryts de lätt av och utgör en potentiell hälsorisk för barn. När de placeras i vätska mjuknar de mycket snabbt och sjunker ner i drycken. Värst av allt så fäller papperssugrören ut smak och material i drinken. Notera den ljusgröna färg som fastnade på servetten jag torkade av detta ekologiska sugrör på vid ett ofrivilligt besök på Radisson Blu Hotel i Göteborg häromdagen. Konkret har beslutet att förbjuda plast följande konsekvenser. 1. Mängden plast i havet kommer att fortsätta öka eftersom inga insatser för bättre avfallshantering i de länder som faktiskt släpper ut plast i haven genomförs. 2. Klimatkostnaden för att producera de nya ekologiska ersättningsprodukterna blir högre i form av ökad energi, vatten och transportkonsumtion. 3. Fler ersättningsenheter kommer att förbrukas på grund av lägre kvalitet där bestick bryts av, sugrör mjuknar och tygpåsar slits ut innan de burit sin egen miljöalternativkostnad. 4. Hela Europa fick precis sämre livskvalitet. Och detta var nog viktigast av allt. Att det känns som att vi gör något. Att mänskligheten frambär ett offer till den vredgade moder Gaia inför vilken vi syndat och genom späkelse måste söka nåd genom att offra våra sugrör. För att parafrasera den geniala komedilegendaren George Carlin. Den här planeten har gått igenom tuffare saker än mänskligheten. Jordbävningar, vulkanutbrott, tektoniska kollisioner, kontinentalförskjutningar, solutbrott, solfläckar, magnetiska stormar, magnetiska polskiften, hundratusentals år av att bombarderas med kometer, asteroider och meteorer, globala översvämningar, flodvågor, globala bränder, erosionskrafter, kosmisk strålning, återkommande istider. Och ni tror på allvar att ett par svenska sugrör kommer att göra någon skillnad för planeten?
Tycker du det är rimligare att investera resurser i förbättrad avfallshantering i de länder som släpper ut plast i haven än att förbjuda svenskar från att använda sugrör? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Har du egna erfarenheter av verkningslösa regleringar och undermåliga ersättningslösningar? Skriv i så fall gärna en kommentar här nedanför i kommentarsfältet. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Jag heter Henrik Jönsson och jag föredrar klimatåtgärder som gör skillnad på riktigt. Och ett sugrör som inte smälter. Tack för mig och tack för att ni har tittat.